Det är fredag morgon bakom oss här på Frihamnspiren. Tonar Hisingen upp sig i dimman. Vi säger varmt välkomna till Häckenstudion och vår första gäst Peter Gerhardsson. Varmt välkommen hit. Tack så mycket. Du har varit här i lite drygt 3 månader nu. Hur trivs du på din nya ö? Jag trivs mycket bra. Jag har börjat hitta lite sköna löpvägar uppe vid Slätta damm och sådär. Jag trivs mycket bra. Mm. Hur var det här? Kommer du ihåg hur det var för 3 månader sedan när du skulle kliva in på din första träning? Första gången som huvudtränare, var det en nervös Peter Gerhardsson som klev in på planen? Nej, utan jag har haft så mycket träningar genom åren så att det var mer väldigt roligt och kul. Och det är alltid spännande med nya arbetsuppgifter, så det är mer förväntan. Men nervös, det har jag lagt bakom. Mm. Månaderna har gått och dagarna har rullat på, träningarna har genomförts, träningsmatcherna har spelats. Hur summerar du försäsongen? Ja, det har varit en väldigt bra försäsong. Det finns ju statistik hit och dit, men vi har ju varit näst bäst av de allsvenska lagarna med snitt och gjort mest mål och mött kvalificerat motstånd. Och även i det resultatmässiga så tycker jag att spelmässigt, framförallt försvarsmässigt men även anfallsmässigt, att vi har gjort bra prestationer. Och det är skönt att ha i ryggen nu här till imorgon. Mm. Nu lämnar ni försäsongen bakom er och kliver in imorgon mot Malmö FF. Börjar det kännas i kroppen att det är på gång? Ja, det gör det. Det är som man får sådana här, alltid när det är match, oavsett om man var spelare eller ledare, så är det lite speciellt. Så att det är en underbar känsla som man måste nog hålla på med sånt här för att förstå det. Men du kan säga pirrande, men det är lite sådär, lite skön känsla. Mm. Igår på träningen träffade vi också lagkapten Janne Saarinen och han beskrev ungefär en liknande känsla i kroppen. Jo, man är pigg i alla fall, så det är en bra märke. Och nu har vi tränat hårt många månader, så det är kul att börja nu. Det är många av de yngre spelarna här som går in i Allsvenskan för första gången. Hur kan du med din rutin hjälpa dem? Jag hoppas jag kan hjälpa lite, men det är liksom alla gör sitt eget jobb för laget, och viktigast är att du är i bra form och mentalt och fysiskt, och så blir det ingen svårigheter. Mm. Hur är stämningen i truppen i år? Nej, det är jättebra. Vi har fått bra resultat i träningsmatcherna, så alla känner sig i form och bra självförtroende, så vi väntar att det börjar. Mm. Det är ett harmoniskt och taggat Häcken som går in mot Malmö FF på lördag. Jo, visst. Vi ska gå taggat i 30 matcher. Stenhårt. Janne pratar om god stämning i truppen. Jag antar att det är något som du märker av också. Ja, det känns väldigt bra i spelargruppen, och även det som är mig närmast, och det är vår, man säger, tränargrupp då, så har vi en väldigt bra stämning och öppet klimat. Så att det är alla goda förutsättningar när det gäller det. Mm. Om vi pratar lite mer om så här, den här pappa Janne, hur viktig är han för de lite yngre spelarna ute på planen? Ja, han är viktig med sin erfarenhet. Han har varit i många stora klubbar och har med sitt sätt, med sitt pådrivande sätt, och en viktig funktion i laget. Och när det gäller träning så är han en av många då förgrundsfigurer när det gäller att försöka göra allting riktigt och allting så bra som möjligt. Och för unga spelare så är det viktigt att ha sådana förebilder. Mm. Inte minst imorgon när premiärnerverna gör sig påminda. Det är Malmö FF imorgon klockan 4. Och har du analyserat motståndet någonting? Jag vet när jag mött dem i träningsmatch tidigare. Jag mött dem och sen var jag nere och tittade på dem när de mötte Mjällby. Så att jag har ganska bra koll på dem. Men största fokuset kommer att bli på vårt eget spel. Men jag har sett dem ett par gånger då. Så att det är ungefär det man hinner med motståndare. Ser dem live 2 gånger och sen analysera det. Vad ska vi förvänta oss för typ av matchbild då? Är det lite försiktigt i premiären eller kommer? Det är svårt att säga. Det är mycket, tror jag, beror på plan. Alltså jag tror både Malmö och vi är ju lag då som vill spela och använda spel på marken. Men vi får se. Vi har ju inte varit inne på plan än. Utan det är den taktiska delen som vi får. Men förhoppningsvis så blir det en fartfylld tillställning. Mm. Och det viktigaste i era spel som du ser det som ska bärga 3 poäng till Häcken? Ja, det är det som vi har haft på försäsongen, ett stabilt försvarsspel, och sen kommer nog omställningarna i morgon att bli viktiga, att kunna såra Malmö. Och att någon gör mål, naturligtvis. Självklart. Mm. Vi passar bollen över till förra årets skyttekung i Superettan, Jonas Henriksson. 19 mål i fjol. Jonas, hur många mål blir det i år? Jag har ingen aning.
Man får se. Det är inget, alltså det är inte så att jag känner att jag ska göra mål eller att jag kommer göra mål, utan vi, om vi spelar bra i laget så gör vi en del mål, och då hoppas jag att jag gör några också. Mm. Hur känns formen? Det känns bra tycker jag. Det är närmare och närmare, och man blir mer taggad ju närmare vi kommer premiären, så att det känns bra. Mm. Du har gjort många år i den gulsvarta randiga tröjan. Hur skulle du jämföra årets trupp och lag med tidigare årgången? Ja, det är alltid så svårt att jämföra givetvis med tidigare årgångar, men jag tycker, som jag sagt innan några gånger, att det känns väldigt spännande nu tycker jag, och vi har bra blandning mellan rutinerat och ungt hungrigt folk, så jag tycker det känns jättebra. Det är helt klart den mest spännande truppen som jag har varit med i Allsvenskan tycker jag. Mm. Hur långt kan det räcka? Det är också omöjligt att svara på, men jag hoppas att det räcker till att klara oss kvar i Allsvenskan så att vi på sikt kan etablera oss. Jonas får gärna göra 19 mål i år också, antar jag. Helt okej. Hur viktig är han för ert offensiva spel som du ser det? Ja, med de kvaliteterna han har då, som han visade förra året och med åren här, att vara en målskytt och komma då från en mittfältsposition, så är det väldigt betydelsefullt. Men framförallt så är hans energi och hans löpförmåga som sliter sönder motståndarna. Han är ju en av våra starkaste spelare när det gäller löpförmågan, och det har vi nytta av både i offensiven men även i defensiven. Mm. Om vi ser till laget som helhet som kliver in på planen imorgon, hur taggat kommer de gulsvarta att vara? De kommer att vara oerhört fokuserade. Det viktiga tror jag är att hitta någon sån här skön njutningskänsla så att man inte liksom går och spänner sig. Och det är det vi får jobba med de här närmsta timmarna fram till start, att hitta precis rätt mentalt läge. Kommer du göra det själv? Ja, det hoppas jag. Ja. Jo, det kommer man. Men det kommer att vara lite sån här extra skön känsla imorgon. Skönt att det kommer igång. Härligt. Minuterna går och vi närmar oss mer och mer avspark. Slutligen vill vi skicka dig och laget all lycka imorgon. Tack så mycket. Tack. Och dimman kommer att lätta här under dagen, och imorgon förväntas strålande sol. Vi rundar av från Häckenstudion. Tackar för visat intresse. Så ses vi på Rambergsvallen imorgon 16.00. Eller hur, Peter? Välkomna. Ha det gott.